Jag heter Stefan Eriksson och jag är här i Lissabon för Eskilstuna-Kurirens räkning. Och jag har varit ute på Eurovision sedan 2007. Och nu tänkte jag skulle lista topp 5 bland Eurovision-ställena. Och om vi börjar på femte plats så sätter vi dit Aten 2006. Och det var faktiskt väldigt mycket för alla minnen med Carola. För jag tyckte det var så otroligt roligt att Carola kom tillbaka och fick vinna Melodifestivalen. Och dessutom kom på en jättebra placering i Eurovision Song Contest. Och ett underbart väder var det i Aten också. Så att jag sätter faktiskt Aten på plats 5. Sen har vi det skräckblandade landet på plats nummer 4. Det är ju Baku, som ju var en skräckblandad förtjusning att vistas i det här landet. Men plusset blev ju när Loreen vann. Det var ju så otroligt länge sedan Sverige hade vunnit då. Och därför så blev det en otrolig känsla när Sverige äntligen fick vinna igen. Och vi var inte så många svenskar på plats. Så det blev en otroligt härlig sammanhållning och ett minne för livet. Sen hade Baku mycket annat att önska. Så att jag säger väl inte direkt att jag längtar tillbaka till den staden direkt. Men den får i alla fall en plats på listan tack vare att Sverige vann. Sen går vi till plats nummer 3. Och det är också förknippat mer med artisten än kanske arrangemanget. Och det är Köpenhamn. Jag tyckte vi hade en av Sveriges allra bästa representanter när Sanna Nilsson var med. Hon ställde upp på allt. Hon var med. Hon var helt magisk mot fansen. Hon gjorde... Ja, hon var överallt under den här veckan och alltid med ett leende och otroligt populär och gjorde också en otroligt bra insats. Så att Sanna Nilsson gör att Köpenhamn blir ett minne som får en plats på den här listan. Och sen på plats nummer 2 då kommer faktiskt Stockholm 2016. Och det var ju för att det var helt fantastiskt att få göra detta, för att vara med delvis i organisationen och jobba runt det här. Och på hemmaplan. Och jag tyckte faktiskt också att det blev ett riktigt bra Eurovision för fans och för alla. Och sen på första plats kommer underbara Wien. Vilket fantastiskt stad, vilket fantastiskt arrangemang och återigen en svensk vinnare när Måns Zelmerlöw vann Eurovision. Och jag tyckte att ser man tillbaka på hur allt var organiserat så tycker jag Wien är ett otroligt bra exempel. Hej, Torbjörn Ek heter jag. Jag är Aftonbladets schlagerexpert och Eurovision-reporter och allt möjligt på plats här i Lissabon. Och jag tänker lista de 5 länder som jag verkligen skulle vilja vinner Eurovision. Inte nödvändigtvis i år, utan av olika anledningar de kommande åren framöver. Och på femte plats, då så sätter jag ju självklart Sverige. Alltså, för vi förtjänar den där 7:e segern så att vi toppar, så att vi kommer upp jämsides med Irland. Så på femte plats Sverige, men det finns 4 länder som jag tycker skulle vara ännu roligare om de vann. På fjärde plats har jag Moldavien. Ja, de har inte skickat jättemycket roliga låtar till Eurovision. Fast i år tycker jag att det är en höjdare och de har haft några ändå som har varit lite skoj. Dessutom så är det Europas fattigaste land. Jag tror att de skulle må bra av ännu mer uppmärksamhet kring den fattigdomen. Och att Eurovision i Chisinau skulle nog kunna ge ett litet uppsving. På tredje plats, då sätter jag Holland. Det är liksom de... Holländarna älskar Eurovision och när jag började titta på Eurovision så här på slutet av 80-talet, då hade Holland ett jäkla massa bra låtar i rad. Så att om vi åker till Holland, då kommer vi liksom få se artister som från 80- och 90-talet som tävlade för Holland. De kommer dyka upp på fester och grejer. Så att, jag tycker att Holland förtjänar, Nederländerna förtjänar att vinna. På andra plats, lite samma motivering. Island. Alltså landet där 98% av landets befolkning tittar på Eurovision-finalen om Island är i final. Ja, alltså med det engagemanget, om de bara hade kunnat skicka lite bättre låtar de senaste åren. Alltså årets låt, nej, ni kommer ju inte vinna i år, men jag tycker att ni förtjänar att vinna snart Island. Och landet som jag allra, allra helst vill ska vinna i en snar framtid.
Vitryssland. Vitryssland är den sista diktaturen i Europa. Tänk er att de skulle tvingas släppa in 1500 journalister för fri bevakning av vad man vill i landet under 2-3 veckor. Därför sätter jag Vitryssland på översta plats. Och jag hoppas att de får vinna Eurovision så att de tvingas släppa in oss journalister så att vi kan få bevaka landet så som vi vill. Should be done.